Här står jag vid Stockholm centralstation på Vasagatan. Framför mig en staty av Nils Ericsson, ingenjör som bidrog mycket till järnvägsbyggandet i Sverige. Och här borta har vi ett hotell, Royal Viking. Jo, Royal Viking heter det. Och här så ser vi cykelparkering. Och man kan också åka taxi, ta en taxi från centralstationen. Då finns det till och med en taxivärd. Och det är bara auktoriserad taxi, alltså de här kända taxiföretagen, Taxi Stockholm och Taxi 020, som får åka in här. Så att man som turist slipper att bli lurad av någon som tar för mycket betalt. Där borta så ser vi Gamla stan, och jag tror att det är Riddarholmskyrkan. Och det där är Sheraton Hotel. Hotell Terminus och Klara kyrka. Vasagatan som går här. Här har vi ett hotell, Scandic Continental. Det ligger ett McDonald's precis där under. Och här fortsätter man bort. Så ser man Norra Bantorget lite längre bort där. Här är alltså centralstationen, som jag sa. Den invigdes år 1871. Det gick faktiskt att åka tåg till Stockholm innan dess. Man kan åka tåg från Göteborg till Stockholm redan år 1862. Det var då som Västra stambanan invigdes. Då skulle man komma till Stockholm från Göteborg, då så anlände man till Södra station. Och skulle man åka norrut, då fick man åka ifrån Norra station. 1860-talet alltså. Men sen så beslöt man sig för att bygga en länk mellan Norra station och Södra station. Sammanbindningsbanan. Och då i samband med det så byggde man centralstationen. Förr i tiden så gick tågen ända in här i banhallen. Men nu så går tågen där borta. Det finns en avgångstavla också. Man kan se vart man kan åka. Esprit de l'humour.